söka Pyrus förskola. För vad jag förstår så var väl ni en av de första förskolorna i Malmö att starta eget bibliotek? Ja, det stämmer. Jag är själv väldigt intresserad av litteratur och läsning. Och sen så tror jag, eller jag upplever att språket det är ju en grund till allt i framtiden. Det är liksom att kunna bli en aktiv samhällsmedborgare och kunna uttrycka sig och bli demokratisk och kunna lyssna på andra. Lyssnandet ska man inte förglömma. Att man lyssnar och utbyter samtal. Det är därför det är också viktigt att barnen får ha de samtalen i fred. Så att inte en vuxen avbryter hela tiden och styr upp detta. Utan deras samtal kan ju leda någon helt annanstans än vad samtalen gör om en vuxen ingår i det samtalet. Så därför ska man erbjuda båda delarna. Det är viktigt. Så att egentligen så är väl grunden att jag har ett intresse. Jag personligen sätter upp mål som förskolechef. Och då hade jag, alltså mitt mål är ju att ge barnet ett gott språk. Det är förutsättningar för all fortsatt utveckling och kunskap. Så att då kom vi på det här med biblioteken. Sen ingår ju allting i språket. Att socialisera, alltså att vara kompisar, att få inflytande och allting som står i läroplanen kan ju ingå i det här arbetet. Jag tror att ju tidigare man kan få njuta av bokstäver som blir ord, ord som blir meningar och meningar som blir texter och förstår att det står någonting. Det ser man ju när barn sitter och låtsas läser. De förstår ju att en text säger någonting. Det är ju så det börjar. Och sen så förstår man ju mer och mer och mer. Och får man lära känna texter och bilder och ord tidigt i sitt liv så utvecklar man också ett intresse för det här. Som jag tror är jätteviktigt i samhället. Det blir viktigare och viktigare att man kan uttrycka sig. Uttrycka sin vilja och uttrycka sina åsikter och synpunkter. Och så. Den första idén hade vi i ett helt annat utrymme som var mycket närmare småbarnsavdelningarna. Och när vi hade haft det där ett halvår så såg vi att inte det fungerade. Dels så strök ju böckerna med och dels så var det inte samma tillgång för de stora barnen. Så kände vi så här att ja, dels så måste vi lösa det här med att böckerna går sönder och att de rivs i sönder. Och det gör ju små barn när de tittar i böckerna med lite hårdhänta. Så då bestämde vi att vi skulle ha det i ett annat rum och då tog vi det som faktiskt detta som har varit personalrum. Och då så tänkte vi att det här ligger mitt emellan avdelningarna. Man går igenom här. Föräldrar går igenom här när de hämtar och lämnar barn. Och alla vuxna går här igenom. Och alla barn går igenom här hela dagarna. Så att det är bra att det är ett genomgångsrum samtidigt som det inte är bra att det är ett genomgångsrum. Men jag tror det är att man ska inte låta bli för att det inte finns en jättebra plats. Utan prova även om inte det finns en bra plats. Så får man liksom hitta. Och sen så... Och det här har fungerat jättebra och vi har försökt att sortera böckerna utifrån barnens önskemål. För det har faktiskt varit att vi har iakttagit barnens sätt att hantera det. Vi har ju försökt att ordna böckerna på det sättet så att barnen ska kunna sortera dem. Och man behöver inte alltid ha det så att säga på riktigt utan man läser ändå någon sorts sorteringsmetod som sen kan utvecklas till ett folkbibliotek där man kan gå och låna böcker sig som vuxen. Så det är barnen som har... Vi har gjort det tillsammans med barnen. Tillsammans. Mm. Ja, det är ett jättebra sätt också att skapa delaktighet hos barnen. Vi har ju dokumenterat hur barnen liksom själv sorterar böckerna. Och då så ser man ju att de gärna samlar samma typ av böcker eller samma författare eller samma som vem där böckerna och så. De lägger ofta dem i en hög. Och då har vi gjort så att vi har gjort lådor på ett enkelt sätt. Så att de kan sortera själv med bilder och text på. Vi har alltid text med. Även om inte barnen kan läsa. Häromdagen har de tagit ut alla skivor och CD-fodralen och allting låg huller om buller. Och då la vi det i en korg och så samlade vi alla barnen. Och sa liksom att de här skivorna, de som kommer efter er vet ju inte vilka skivor det är och hur det ser ut och så. Då sa de, kan ni hjälpa oss att sortera upp dem och sätta dem snyggt? Och det gjorde de, den pedagogen som jobbade med detta, det tog 7 minuter för dem att fixa alltihopa. Sätta tillbaka alla papper, stäcka in alla skivor och sätta tillbaka dem i rätt ordning. Så det var ju snabbt gjort och det gäller ju liksom att hela tiden prata med dem kring detta. Att vi gör detta tillsammans, vi gör det för att alla ska kunna vara intresserade av det, vi gör det för att alla ska ha tillgång, för att alla ska njuta av att komma in i biblioteket. Det ska inte vara en salig röra.
Och det känns ju också härligt för dem när de kommer in och säger att de här kompisarna har faktiskt satt tillbaka det och man håller fint här tillsammans. Hade ni tidigare samarbete med folkbiblioteket eller? Vi har ju samarbete med dem fortfarande. Ja. Alltså förskollärarna går ju dit med barnen. Och de är medvetna om att vi har det här biblioteket. Mm. Vad tror du närheten, vad tror du det betyder att ni har ett eget bibliotek i byggnaden eller liksom i förskolan? Vad tror du det betyder? Jag tror det betyder jättemycket för att man ska känna sig bekväm. Alltså man lär sig någon sorts bibliotekskultur. Där man också erbjuds att ha tillgång till bra böcker. Vi har hon har tyvärr slutat, en genuspedagog. Som också har jobbat, vi har jobbat mycket tillsammans med henne kring inköpen av böcker. Så att vi får en bredd, så att vi försöker belysa alla diskrimineringsgrunder och så. Ja, och det här med att barn har tillgång, bara det gör att man kommer, att man utvecklar sitt språk. Vad är ett förskolebibliotek för dig? Det är ett ställe dit barnen kan gå och slappna av, ha det bra. Njuta av böckerna, sitta och prata med varandra. Och så det är också lärande mellan barn och barn. Inte bara mellan pedagoger och barn. För när det är ett lärande mellan pedagoger och barn så styr ju ofta pedagoger. Jag vill ge barnen möjlighet att diskutera med varandra, föra diskussioner på sin nivå. Och att ha egna teorier kring bilder och sagor och appar och vad det nu är, musik. Och att de ska få jobba med det här på sitt sätt. Och det gör vi ju klart med pedagogen också, men vi vill ge dem utrymme för att det ska ju arbete som vi gör i förskolan, det ska pågå hela dagen. Och barn är själv, lär från barn på ett väldigt bra sätt, så vi vill kombinera det. Och de vet liksom att vi har en läroplan, en bok som man ska följa och att vi gör saker där utifrån, men att vi gör det genom att leka. När man jobbar med tärningar så är det matematik och så, att här förskolan lär man sig jättemycket saker. Så man lär sig genom att leka, inte genom att bli undervisad. Och vara kompisar och prata om gemenskap och om känslor och vad det nu är för någonting. Så att de är medvetna om det. Ett tag, precis när vi började med det, så satt de ofta med den här läroplanen och pratade med varandra. Nu har de tröttnat lite för att det är inga nya bilder. Vi får kanske göra nya bilder. Vad tror du att förskolebiblioteket betyder för likvärdighet och social hållbarhet? Det tror jag betyder jättemycket. Jag tror språkarbete överhuvudtaget betyder mycket för social jämlikhet. Så att för att alla barn ska ges möjlighet. Och det vi jobbar med här, vi har också böcker på andra modersmål än svenska. Alltså, vi vill ju att alla barn ska utveckla sitt språk oavsett modersmål. Och att man använder språket dagligen i sitt arbete. Och att barnen pratar olika språk. Och att vi lyssnar på sagor på olika språk. Så även om inte man förstår alla ord så lär man sig olika språkmelodier. Och använda ljud och uttal som inte man till exempel använder svenska som tjö. Som man använder på Balkan. Och det finns ju andra ljud då i andra språk. Det hörs ju språk, alltså, eftersom vi är så många nationaliteter och att vi, och sen så har man ju olika förutsättningar i sina hem. Ja, därför så är det viktigt, en förskola är ett viktigt uppdrag att alltså, ge alla barn detta tidigt. Ja. Hur många språk har ni representerat här? Jag kan inte säga det, men det är minst 15. Ja. Mm. Ja. Och det är vissa barn som har två språk förutom svenska. Ja. Och det finns två treåringar som byter helt mellan tre olika språk. Vi hade ett syskonpar här som kunde ryska, engelska och svenska. De bara bytte så här fort. Ja. Mm. Så att de har ju en oerhörd förmåga och det är ju den vi ska använda. Och vilken tillgång man har. De är väldigt receptiva för allt. Ja, de kan utvecklas i det oändliga. Det finns inga begränsningar. Hur tänker ni kring föräldrar och föräldrars delaktighet? Vi har tyvärr inte haft med föräldrarna i så stor utsträckning som vi kanske skulle kunna ha. Det här har varit ett ganska stort projekt för oss. Det tar tid att skapa, även om det här
inte är något stort bibliotek så tar det lång tid. Vårt mål är ju att vi ska kunna låna ut böcker till barn och föräldrar och att de ska kunna ta med sig böcker hem. Och genom det att uppmuntra föräldrar att läsa och att barnen ställer krav och har förväntningar på sina föräldrar att de ska läsa böcker för dem varje dag. Så man kan ta med sig en bok hem på kvällen och läsa den som godnattsaga och ta med sig den på morgonen igen. Och då blir också barnen stolta för att de känner igen böckerna. Små barn vill ju upprepa. De upprepar och upprepar och upprepar. De läser ju gärna samma bok i 14 dagar tills de kan innehållet. Och på det viset kan vi samarbeta med föräldrarna för att de får in det här med läsningen. 10 minuters läsning varje dag ska ju utvecklas i språket. Och det vill vi gärna uppmuntra. Du nämnde här när vi kom också att ibland så sitter föräldrar här också och läser. Att de stannar när de hämtar. Ja. Eller, ja. Barnen vill ju gärna visa och titta och så. Och vi har fått väldigt mycket uppmuntran från föräldrar som har tyckt att det har varit jättebra. Arbetar personalen aktivt med litteraturen som finns här och i så fall på vilket sätt? De använder det varje dag och arbetar väldigt aktivt med det. Den här tidiga läs- och skrivleken som jag har utvecklat, det innebär att man börjar med språkkort. Och på de språkkorten står barnens namn. Och det börjar man med redan som ettåringar. Så att många på småbarnsavdelningarna vet liksom att ett M, ja det är Martinas bokstav. Och sen utvecklar man det. Sen kan de sitta här i biblioteket och läsa och titta. Och de läser första bokstaven på böckerna och börjar diskutera och så. Pedagogerna läser ju dagligen för barnen på alla avdelningar. Plus att vi har olika språkmaterial i hyllorna. De för samtal kring de här. Och man tittar på bilder och pratar och kategoriserar. Och jag jobbar på många sätt med språken. Och sen så använder vi också datorn där vi har mycket appar. Så. Till exempel man kan lyssna på sagor på sitt eget hemspråk. Och man kan då ha boken, den svenska boken, och titta på bilderna och höra texten på sitt eget språk. Så att det är mycket sånt här arbete vi håller på att utveckla. Vi har också en kanon där vi visar filmer och så kan man visa också på olika språk. Och på olika... Så att man jobbar väldigt aktivt. Vad skulle du vilja säga till dina förskolechefkollegor ute i Malmö som funderar på om de ska eller ska inte satsa på ett förskolebibliotek? Jag skulle vilja säga att man ska. Och jag skulle också vilja säga att man ska fast man inte riktigt vet hur det ska vara. Man får börja och prova. Vi började ju på ett annat sätt och sen så har det här utvecklats. Så att jag kan rekommendera alla till att verkligen försöka göra det här. Och att inte ha så stora visioner. Man får gärna ha stora visioner men man ska inte känna att det är för stort steg. Utan ta det lilla steget. Och när man har tagit ett litet steg så vill man ta ett till och ett till och ett till. Och det uppmuntrar också barnen än till att fortsätta. För de ställer ju frågor och vill. Även vårt förskolebibliotek som det ser ut idag. Även om vi har kommit en bit på vägen så kommer det att se annorlunda ut om ett år förmodligen. Vi lär oss varje dag. Ja, precis. Och vi läser om litteratur och vi tittar och vi letar. Och vi, alltså även privat, om man går in på ett bibliotek så börjar man ju snappa. Liksom, titta, oh, det här har de gjort. Man kanske göra i förskolans bibliotek också. Eller titta här, vi är stolta det här och vi kanske gjort lite bättre. Eller? Så att det är väldigt roligt för att man öppnar ögonen. På både personal, alltså på pedagoger och barn. Och har man ett sånt här litet bibliotek så gäller det också att hitta små nyheter som kan skapa intresse för de barn som har varit i förskolan många år. Så det inte ser precis likadant ut. Prova, gör det. Våga. Våga misslyckas och våga börja om. Och bygga upp och utveckla.